Hejsan, välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens namnsdag är det faktiskt, eller dagens datum ska vi börja med. Det är lördagen den 4 juni 2022. I dagens namnsdag har faktiskt Solbritt namnsdag. Grattis, Solbritt blir namnsdag på födelsedag. Sen har också Solbritt också namnsdag. Grattis, blir namnsdag på födelsedag. Du är med. Hoppas att ni blir glada för gratulationen som jag skickat till just er till er personer. Eller er två personer. Så nice. Som sagt. Glöm inte att likea, kommentera på den här, subscribe på min kanal. Och jag vill att ni sprider min kanal vidare. Så jag får fler följare på min kanal. Sagt. Var nice. Men vi hörs i min nästa video allihopa, så tjingeling.